Let's fly off to New York City! Nu börjar vi vlogga New York-vloggarna och nu flyger vi till New York! Så nu sitter vi på planet och... Ja, jag vet, vi ser vad kommer. Vi landar om 1 timme och 45 minuter, så att snart är vi fram i New York. Snart New York City. New York. Nu är vi i New York. My niggas stack they money just to spend it. Cause when you die you cannot take it with you. If you ain't beefing about the money then what's the problem. Don't worry about my niggas. Så, take two. Okej, nu är vi framme vid vårt Airbnb. Och vi har precis kommit typ från flygplatsen. Och nu har vi precis fixat oss för att vi ska redan ikväll på en restaurang som vi har bokat bo på som heter Catch. Vilket är typ skönt för att annars kan ju jetlagen slå in och vi somnar tidigt. Så att nu vänder vi på dygnet på en gång. Men fy fan vad jag är taggad nu. Hur känns det tjejer? Och vi har upp lite bubbel i ett vanligt glas. Så att nu kör vi! Första kvällen i New York City! Okej, nu ska vi rulla ner. Vi ska ta en Uber. Jag vet inte om jag ska se med kameran. Ta med kameran. Det här är jag på mig ikväll. Jag har på mig ett par klackskor från Zara. Byxor, jag vet inte, Linda, ni kan ha den från Zara eller? Ja. Body från Big Bo, kappa från Chiquelle, väska från vet inte vad. Nu ska vi rulla till Catch! Hej snygging! Så, nu sitter vi i Uber på väg till restaurangen. Så vi ses där! Catch! Catch! Så, god morgon. Nu är det dagen efter. Vi har precis gjort oss lite i ordning. Jag har på mig en byxdress och sådär. Kommer de med mig pälsen för idag är lite kallt. Och vi ska nu ta och vandra till The Butcher's Daughter för lite brunch. Så att det är bra, nice. Nu, så att vi ses när vi är på väg där nere. Så, nu är vi out and about. Vi är på gång på väg till The Butcher's Daughter. Vi tänkte gå dit för det är typ 20 minuters promenad. Så att jag är på sneakers och sköna skor för att njuta. Så får vi se vad vi gör sen. Nu har vi fått in en avokadotoast, vänder också en avokadotoast och kaffe. Och de har också avokadotoast. Jag är så hungrig nu, vi väntar på en acai bowl också. Så nu har vi fått in min acai bowl så gott. Och du har fått Anna. Cappuccino, vad kan du göra? Okay, I'm excited! Okay, I'm done.
Har vi det bra eller har vi det bra? Det här är ju så jävla. Okej, first impression, var det gott eller? Så nu där, jag tyckte upp det så nu där. Hur gott var det? Ja, oh, wow. Nu ska vi nog gå och strosa i affären. Vi får se. Jag är så lycklig för att vi har tagit bort, vad heter det? The tag, alltså larmet på min jacka nu. Yay! Nu hoppar vi! Kan man ta bild nu? Oj! Central Park. Vi sitter här och chillar, andas lite, för vi har gått fett långt ändå idag. Nu funderar vi på om vi bara ska rulla tillbaka till vårt rum och typ ta något litet att äta för att ladda om till ikväll. Men vi får se. I don't know. Så att nu... Quick update då. Vi är på rummet och vi har börjat fixa oss nu för kvällen. Vi ska på middag på, vad heter nu då? Lavo. Och tror jag äter. Och sen ska vi ut till... Ja, fan jag kommer inte ihåg. Och så ska jag sminka mig och sådär. Så att vi hörs snart. Så nu ska vi... Vad börjar vi med för något? Bubbel eller? Ja, det gör vi. Fan, jag smörjde precis in mig. Nej men gud, jag kan inte. Du kämpar sönder här, du får typ filma i tid. Som inte är uppe alls. Alltså, har no- alltså hur många har hållit på med den här nu? Tre. Okej, nu. Ah! Jävlar! Oh my god! Ja, nu ska vi till... Gud, jag glömmer alltid bort vad vi ska. Men vi ska till restaurang, vi ska ut. Skitsamma. Det jag har på mig i alla fall är mina Levi's typ. Par klackskor, så. En body. Den här jackan som jag förmodligen kommer kanske ta med. Och en liten festväska. Och jag kommer inte ta med kameran, utan vi säger hejdå med vloggen. Annars så ses vi i nästa video. Ja, det gör vi.